Idag vill jag prata om en av mina pet peeves när det gäller lärarledd utbildning, oavsett om det är i ett fysiskt eller digitalt klassrum. Och det är folk som beter sig som en voice-over till sin egen PowerPoint. Så det här är ett extremt utbrett problem om du frågar mig. Och vi kan ju, om vi inte ens går in i att folk inte nödvändigtvis gör jättesnygga PowerPoints. Men om vi lämnar det åt sidan och så pratar vi bara om hur vi beter oss med våra PowerPoints. Så upplever jag väldigt ofta att folk liksom låter PowerPointen ha huvudrollen. Eller vad man ska säga, den stora presentationen. Och att de själva bara liksom blir en accessoar egentligen till sin presentation. Och det här är ett problem. Därför att om du inte behöver vara där och det enda du bidrar med är att du gör rösten till din presentation, så förstår jag inte varför det här är live till att börja med. Utan då kan vi lika gärna bara spela in det som en video istället. Och lägg en voiceover på din PowerPoint och låt någon titta på den sen. Så att du som håller kurs förväntas bidra med mer än röstpålägget till presentationen du visar. Och det absolut bästa sättet att hantera det här på, tycker jag, det är att med jämna mellanrum släcka ner presentationen. Och det enklaste sättet att göra det här är att antingen om du har en liten sån här presentationsklick och grejare, så brukar det finnas en blank knapp och då blir skärmen bara svart. Har du ingen sån, så på ditt tangentbord, om du trycker på tangenten B, i alla fall på PC, jag har aldrig gjort det här på Mac, men på PC, då blir det också bara svart. Så du behöver inte sluta presentera eller någonting, och sen trycker du bara på B igen, eller på din knapp igen, och då pang så är din presentation tillbaka. Så att med jämna mellanrum bara stänga ner presentationen och låta dina deltagare fokusera på dig eller på varandra, eller liksom frågan i rummet, är ett jättebra sätt att ta tillbaka kontrollen över gruppen och rummet. Och det är också ett bra sätt att se till att folk orkar, därför att sitta och glo på en sån här presentation i all oändlighet gör oss bara trötta. Det bidrar inte nödvändigtvis till lärande, och det är bättre att vi pausar och växlar. När jag håller kurs på video, det jag gör är oftast att jag slutar presentera. Och antingen så använder jag OBS eller något annat så här streamingverktyg för att helt enkelt byta scen med hjälp av bara knapptryckningar på ett tangentbord eller en stream deck eller någonting. Eller så bara slutar jag presentera, börjar presentera, slutar presentera, börjar presentera. För att även där växla. Sen om ni har sett min video om att jag använder OBS som en virtuell kamera, så vet ni att jag också ibland blandar. Så att det är både jag och presentationen på liksom skärmen samtidigt. Och inte så att jag är en liten ruta, utan jag har ungefär halva skärmen. Eller en tredjedel av skärmen i alla fall. Så att jag inte liksom försvinner när jag visar en presentation. Och allt det här är saker som jag brukar lära ut när jag lär folk att utbilda via video. Eller när jag lär folk att hålla kurs i klassrum. Alla den typen av train-the-train-utbildningar och någonting, så är det här någonting som jag tjatar om. Så alla som har gått kurs med mig vet att det här är en sak som jag liksom trycker hårt på. Så att sluta förlita dig på din PowerPoint, släck ner den med jämna mellanrum, ge folk en chans att andas från alla dessa slides. Och ha inte så mycket slides, utan ha andra saker. Diskutera, prata, kanske digitala självstudiematerial som man kan titta på innan eller efter eller mellan, som gör att man inte behöver smacka upp så mycket information på en presentation hela tiden. Betyder det här att jag aldrig presenterar? Nope, jag brygger massa presentationer, men jag växlar. Och jag ser till att presentationen är ett stödverktyg. Det har ingen huvudroll när jag utbildar eller håller kurs. Så, håller du med? Brukar du blanka din presentation, eller har du ovanan att låta din presentation göra merparten av jobbet? I så fall är det dags att sluta. Gilla gärna den här videon om du tyckte det här var bra tips. Prenumerera så vi ses oftare. Rekommendera den här videon till dina vänner, och så ses vi snart igen. Adjö!